spelande utten. Ja, men goddag, goddag, tillbaka med en live commentary på Gotham City Imposters. Det jävla namnet som är alltid lika svårt att uttala. Jag vet inte, jag är lite seg idag, bara så ni vet, det kommer kanske bli lite lugnare live commentary. Eller vet inte, det är aldrig lugnt direkt, men ni förstår vad jag menar, lite lugnare i alla fall. Det har regnat hela dagen, så man är lite mors, mors, bushy, bush, bush, vet du. Gick alla runt? Vad fan håller de på med? Kom igen, de har ny taktik! Det här är något otroligt. Kom igen. Vad fan är du på väg någonstans? Nej! Björn... Alltså, fastnade jag en björnfälla. Fan, det är samma sak varje gång. De här björnfällorna förstör mitt liv. Men för de har en jaktstuga så ska man behöva fastna en björnfälla. Alltså, nej. Det är inte kul. Det är inte rättvist. Kom igen, bitch. Ta honom, han är där uppe. Ta honom till mig. Ta honom. Nej, han kommer sitta där absolut hela matchen i det där buggstället. Om vi inte kan ta honom på något sätt. Ooh. Fuck you, bitch. Jag fick det. Det var liksom enda prioriteringen. Bara ta honom med min jävla, med mitt svärd alltså. Ni vet hur det känns, va? Jag kan inte sitta där och kampa alla dagen. Oh, jag har inte köpt en vapen på as länge. Ah, jag får med att det var bättre än så här. Jag får med att det var bättre. Kom igen, äntligen. 68 kills som är. I'm the real hunter. Vart är han kvar inne eller? Oh, bak. Teammate, täck min rygg. Täck min rygg. Kom igen, det är allt jag ber om. Lite hjälp då och då. Alltså, den här snipern tar fan livet av mig. Han är världens jobbigaste person. Nej, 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 okej, okej, okej. Nej, det är dags för shotgun. I sådana här lägen måste man dra fram shotgun. Lila med eller rosa. Min lila rosa shotgun ska jag slakta dig med nu. Kom igen. Jag ser er allt. Yeah, bitch. Skit i mig då. Jag vill bara ta dig. Det var det som var mitt mål. Yxa! Ah, shit. Det är lugnt, va? Yeah, fuck you. Ah! Yxa! Yeah! Nej. Jag kunde bara fått honom med. Men, jag har 2 yx-kills, tror jag. Eller 1, 2, 1. Oh, assist. Jag tar det. Ah! Kom igen, teammates, vad håller ni på med? Vi behöver er hjälp, vi ligger under. Bats kan inte förlora. Om liksom Batman möter Joker så vinner ju alltid Batman. Det är ju så det ska vara. Det är så i serietidningarna, det är så i filmerna. Kom igen. Dö, nej. Shit. Dö, yes. Hade upp liv, det är lugnt. Jag har fullt liv. Yxa, fuck you, bitch. Nej, nej. Stötsmatta, stötsmatta. Tack. Vad fan är det här? Kom igen! Han är ju här, teammate. Yxa! Lugnt, väggen tar emot den, tack. Yeah, bitch. Kom igen, vi går tillsammans, gå tillsammans. Vi bildar grupp, bildar grupp. Bildar grupp, det är för många här! För många här, för många här! Fuck you! Oh shit! Det var typ 4 pers där, vad var det? Något sånt där. Helvete alltså. Det var 4 jokrar mot 3 bats. Jokrarna vann tyvärr. Yxa, bitch. Ah! Det känns som att jag bara springer in så här typ 3 mot 1 hela tiden. Det känns lite tattigt, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men i så livet är, ibland är det tufft, ibland är det bra. Och ibland så är det massa jävla jokrar som ska dö, ta den där. Åh, men jag satte den yxan, det var så jävla snyggt. Det hade varit så snyggt. Jag hade kunnat gjort montage, dubstep eller kör, det där blir asbra. Ta den här, presenter hela dagen lång. Ska ni bara vara här bak? Vad är det för fel på er? Men, seriöst, vad har de för vapen ens? Jag tror det är en snubbe som är... Ja, det är någon som... Va? Det är någon som är 270 i andra laget! Han är level 270! Det är ju helt sanslöst! 270, det går inte att göra någonting mot honom.
Fuck you bitch, fuck you. Jag fick en i alla fall. Man får nöja sig med det här. Vi kommer nog tyvärr förlora, för vi har två supernördar i andra laget. Så det är lugnt, jag menar 270 är ju helt normalt. Och så kan han stå där hela matchen antagligen. 190 än 270, det är... Då har de spelat en hel del, måste jag säga. Alltså, jag spelar bara Gotham City Imposters. Och jag ligger topp 1 i leaderboard, jag är level 270. Jag menar, det är kul. Det är kul. Jag är inte nörd eller så, utan jag bara spelar 40 timmar liksom. Varje i sträck då, sen tar jag en sekunds vila, jag menar. Whoop! Fan, fått många X-kills ändå, jag får nöja mig med det. Även fast vi kommer bli totalmosade, men så är livet. Sånt är livet, jag menar. När man möter folk som sitter i sin soffa och spelar 40 timmar i sträck, då är det så. Whoop! En till yxa. Men seriöst, slå en var, det är inte ens rättvist. Jag flyr, faktiskt, jag flyr. Åh, jag behöver liv så jävla hårt. Jag behöver det. Yxa igen, bitch. Jag kan bara döda de här snubbarna med yxa, det är liksom det enda som går. Det är yxornas dag. Något sådär, det måste vara så. De har bestämt det på Gotham City. Nu är det bara yxa som gäller, bara så ni vet. Whoop. Nej, fan också, jag kör. Kom igen, bitch. Fuck you. Du kan inte ta min nästrid. Jag har shotgun och jag är bättre än dig med shotgun, okej? Teammate, vad gör han? Är precis bakom dig. Teamwork, vi sa ju det. Jag tror vi var i samma lag här. Okej, vi förlorade. Det var kul att köra med er teammates. Även fast ni var helt värdelösa, men ändå. Jag fick inte så bra heller. 15-18, det är inte det bästa, men... Men. Kanske kan få en X-kill innan det är slut. Nej. Ja, i alla fall, jag hoppas i den här like-kommentaren fast vi mötte typ supernördarna. GK Fear. Alltså, nörd! 270, kom igen! I alla fall, jag hoppas i den här like-kommentaren som sagt. Ja, ni får det så bra, helt enkelt. Så hörs vi i morgon igen. Och förhoppningsvis så är det inte spöregn som kan vara lite mer livlig. Ja, hej då.